Välkomna till mitt hem här på Gerhardstrasse Art. Ja, här, man kommer in här så har vi ett enplanshus kan man säga. Det känns som det i alla fall. Här har vi ett gästrum där föräldrarna tillbringar mycket tid. Sen så bakom här har vi gästtoalett. Med Hannas hörna här. Tvätt och lite sådär. Vad fan, Hanna har något spänt. Ja, jag är inte riktigt insatt i det. Vad är detta? Va? Spegel. Varför har vi den där? Har vi haft den här innan? Det är tolkten, ja. Ja? Den här killen här är tvättmaskinen. Ja, jajamän. Ja. Jag kör ju ofta 40 grader och så kan man välja hur många jag ser, alltså hur länge. Så kör jag 1,50 brukar jag köra. Okej. Alltså 8 minuter. Alltså. Ja, men 50 timmar. Ja, precis. Men ja, det är ett fint uppdrag det här, måste man säga. Ja, det har jag gjort. Kommer ni in i vardagsrummet direkt här. Ja, terrass där utanför. Lite för stor, men det funkar. Kök. Också inte min avdelning. Här så är det ett litet bord här, där sitter vi inte så ofta. Vi har köpt en extra kyl och lite så. Bra öl i Tyskland så. Det är därför man fick köpa en extra sån. Som handbollsspelare så är man aldrig ledig. Det är alltid kommer jobb. Den jävla... Ja men det är det ju. Alltså, alla säger att det är så himla härligt att vara proffs och sånt där. Kolla, här får man jobba. Jobbar man 24 timmar om dygnet? Jag tror inte det tar 24 timmar att skriva in att du går och kladdar lite på någon fall. Ja, det tar sin tid det också. Jag har ju inte ens gjort hälften så... Det men det är ganska många, det måste jag ändå ge dig. Ja, det är det. Och vad gör ni med de här då? De säljer ni? Ja, de gör vi in till klubben sen så vet jag inte vad de gör. Men om de ger bort dem eller om man säljer. Eller... Men hur känns det att andra människor vill ha en bild på dig med din autograf? Det vet man aldrig. De kanske inte vill ta några. Ja, vad ska man säga om den? Det är ju Sveriges framsida, är det. Så det är inte mycket mer att säga. Det är allt fint folk kommer från. Alla handbollsspelare i landslag, kommer det att komma? Ja, eller alla, men de bästa. Var jag växt upp, det är väl lite mer här uppe, eller är det inte det? Här uppe har jag växt upp ungefär. Jag och Jim, samma område där uppe, har vi växt upp. Eller så är det här. Men då blev Jim IF-are. Där är det kanske. Du blev IF-are. Ja, men det kan man säga på annat, han är rör ju. Ja, väldigt trevlig stad. Där kan jag säga till alla att ni måste besöka det. Det är den finaste som det finns i hela Sverige. Detta är min enda hörna. Det är det jag får bestämma här i huset. Det är det enda. Men jag klagar inte, jag är nöjd.